fem. Jaha. 65 damage och sen du har kommit mycket längre än mig också, så det, jag menar, vi kan inte riktigt jämföra våra grejer. För min level, så alla vapen jag plockar upp är för level 11, alltså är för en level högre än vad jag är. Va? Jag har aldrig hänt.